Studio Orange presenteras av Your Ability, Nova Training Center och Sverob. Bra spelat. Och här kommer chansen och det är ett konstmål. Hej och välkomna till Studio Orange. Trevligt. Det var ett tag sedan nu. Ja, vilket program i ordningen tänkte jag fråga, men nu har vi tappat räkningen. Ja, jag tror vi är på 26 någonstans, ja, kanske. Bra. Skulle det kunna vara. Ja. Först och främst innan vi drar igång med program ska vi statera det uppenbara. Den största förändringen av allt inom AFCs historia. Jaha. Skägget är borta. Ja. Det är Peter som står här. Det är Peter, fast en liten yngre version. Ja, det var väl sjukt. Tack. Ja, jag kände att det var lite sommar och drag det där. Annars måste man hålla på och föna och grejer varenda gång. Man har varit badat och, sådär. Ja, det vill man inte. Inte för att jag badar, jag är lite grann av en badkruka. Men ändå, skönt på sommaren att dra bort den. Ja. Det roligaste var att när jag kom hit så var det folk som undrade vem jag var. Ja. Typ av, i spelartruppen. Ja, det är fantastiskt. Kände igen mig, typ, liksom. Det var en double take. Liksom, ja, det tog ett tag. För att se vem det var. Ja. Så är det. Bra! Mm. Vi har massvis att gå igenom. Vi har ett körschema som är så här typ jättelångt idag. Ja. Och det är för att dels så har vi varit borta i 2 veckor. Du var ju borta i Gotia förra veckan. Ja. Det ska vi också prata om. Det har vi inte ens skrivit in i körschemat. Nej. Det tar vi lite senare. Tar vi med. Vi ska prata om Landskrona-matchen här nu senast. Mm. Men vi har ju inte pratat om Brage-matchen heller. Det har vi inte heller gjort. Så det måste vi också gå igenom lite grann. 2 matcher att gå igenom. Och sen så har vi en hel del roliga nyheter också innan vi börjar prata om förra omgången och nästa omgång och hela den biten. Precis. Så det är ett fullspäckat schema idag. Mm. Hur Härligt. Mycket tid har du? Nej, men vi kör väl tills vi är klara. Tills vi stupar. Ja. Kan bli ett långt program det här. Ja. Jag varnar er. Men vi tar och börjar med Landskrona tycker jag. Mm. Du var på plats som vanligt. Yes, det var jag. Körde direkt dit från Göteborg, va? Ja, precis. Från Gotia upp till Landskrona. Ja. Mellanlandning i Halmstad på vägen. Så det var trevligt. Det var det Tylösand då eller? Nej, ett annat ställe. Östra stranden heter det. Lika fin sandstrand men inte lika långt ut. Nej. Ja. Och väldigt lång framförallt. Ja, fantastiskt lång. Mm. Ja. Jag badade inte heller, kan jag rapportera. Nej. Nej, jag vet inte vad det är, men jag klarar inte av det här längre. Nej. Med svenskt bad. Nej, det... Ge mig en pool när som helst. Ja. Precis. Det har något med åldern att göra. Ja, när man var barn då badade man fast det var 15 grader, men det gör man inte längre. Nej, precis. Landskrona. Ja, det börjar ju knackigt får man väl ändå så ta sig. Det måste man väl säga. Det kändes lite grann som, får man säga, gamla AFC nu, före sommaruppehållet. Det var lite ängsligt och vi kom inte riktigt upp i press och vi var lite försiktiga och släppte till en hel del målchanser mot oss. Mm. Redan tidigt i matchen. Nu ska vi ta och säga att Landskrona borta är ju faktiskt inte en lätt match heller. AFC har ju aldrig vunnit mot Landskrona borta. Nej, så var det ju. Innan. Innan den här matchen. Ja. Nej, men jag håller med dig. Dels såg det försiktigt ut. Mm. Dels så såg det ut som man inte riktigt, precis som du säger, vågade gå upp i press. Nej. Man såg att sexorna hamnade lite grann i knät på backlinjen. Ja. Och det blev väldigt små ytor där hemma, så att säga. Vilket gjorde att man inte heller kunde pusha upp bollen när man väl vann den. Nej, men så var det. Jag, Landskrona, man får säga, de inledde bra. De var mycket energi, snabba passningar. Liksom. Det gick snabbt. Mm. Överbelastade ofta på kanten. Jesper Modig hamnade i 1-mot-2-lägen massor med gånger. Jag vet, han var lite frustrerad för det. Vi hann inte med att flytta över liksom med hela laget som vi kanske är vana att se. Och dels anledningen till det tror jag också är att om man hade då kunnat pusha lite högre upp med sin högerytter så hade inte mittfälterna behövt täcka upp så mycket där. Nej. Och då hade det inte blivit så tajt. Och då hade inte Jesper hamnat i ett läge där han undrar, ska jag ta min gubbe eller ska jag ta gubben framför mig? Nej, och precis. Det är lite grann det problemet som vi har sett i tidigare matcher också. Med bland annat Robin som inte har fått den hjälpen han ska ha på sin kant. Och det är lagdelarna som inte hänger ihop riktigt. Vi hinner inte med att göra överflyttningarna och göra det vi ska.
Det är bättre att flytta över hela laget och att man håller sina positioner, men att den gubben som är längst ut och närmast situationen går upp och trycker. Ja, precis. Så är det ju. Men det hände inte. Nej. Under hela första halvleken. Nej. Kanske blev bitvis bättre ju längre vi kom in i halvleken. Det här kraftiga övertaget var ju inte hela, det var första kvarten som det var riktigt, riktigt jobbigt att stå där på läktaren och titta på. Men sen, vi spelade upp oss lite, men det var ju långt ifrån våran bästa nivå liksom. Mm. Ja. Men den kom i andra halvlek tycker jag. Ja, det kom i andra halvlek. Vad sa Robert i halvtid? Nej, men det var väl där? Precis det. Ja, jag stod och smyglyssnade lite grann. Nej, men det är precis det vi pratade om. Alltså, att vi måste våga, vi måste tro på oss själva. Gör överflyttningarna fullt ut, sätt press högre upp. Då kommer de att få problem, då kommer de göra misstag. Och det var precis det som hände. Ja. Fluga här emellan oss. Jag gillar. Men okej, andra halvlek. De kommer ut, det är ett helt annat lag. Man ser det direkt från början att de har huvudet högt, de har bröstet ut och de går ut och kör från minut ett kan man ta och säga. Och tog över matchen direkt. Jag som satt och tittade på TV, till och med kommentatorn var ju förvånad över förändringen som hade skett då i halvtid. Ja, man undrar om det var samma lag i Men precis. Och då är det så att laget trycker och pressar väldigt mycket högre upp i banan. Ja. Och sätter Landskrona. Och Landskrona har lite grann samma bekymmer som vi har haft stundtals under det här året, känns det som. Man vill spela ut från målvakten via backlinjen. Ja. Om man vill spela upp den långsamt eller via lagdelen. Ja, ja, visst. Och det fick de inte riktigt göra när vi hade den här höga pressen. Nej. Och det var också, jag måste säga, Armin Schuller måste jag framhålla också. Det var ju första kvarten och andra halvlek. Det var några tendenser på att vi behövde bli tillbakatryckta. Armin fick bollen, han bara sticker. Han håller i bollen i 10-15 sekunder så att hela laget kommer upp. Vi hinner liksom packa ihop det igen liksom och få upp den här höga pressen. Ja. Det var några aktioner som var helt otroliga tycker jag. Han är så hal, de får inte tag på honom. Och samma kan man också säga att det påverkade rätt mycket att vi fick in Samir Marouf också på högerkanten. Nu ska vi inte hänga ut någon annan här i det här avsnittet, men det kändes ändå som att Samir med sin erfarenhet också lyckades hålla ihop det lite bättre på den högerkanten än vad vi hade under första halvleken. Så det, jag håller med. Hade också en del av successfaktorn i andra halvlek var ju då att Samir blev inbytt. Precis. Och sen så jobbar man sig fram till fler och fler lägen och till slut så kommer en hörna. Ja, den var ju kul. Ja. En kort hörna, ja. Precis. Lite samspel mellan Palomino och Oscar. Ja. Som till slut fryser. Han blir helt själv i straffområdet. Jag vet inte, han har ingen uppe i ryggen på. Han vänder upp och ser nästan lite förvånad ut att han har så mycket yta. Ja. Och bara placerar in bollen i bortre hörnet. Så det var ju snyggt, kyligt. 1-1. Och en assist till Palomino också. Ja, precis. Så han börjar ju plocka lite poäng nu. Ja, men det gör han. Det är roligt. Ja. Och sen så fick man även se då att AFC fortsatte att trycka på och fortsatte att trycka på. Till slut så kom det ett tilläge. Jag vet att det stod i kuriren att det var Landskronas målvakt som hade spelat fel. Men det var det väl inte. Det var väl en ytterback som skulle spela in bollen till målvakten eller till en mittback. Till en mittback. Alltså där Oskar bara snor bollen helt enkelt. Ja, han kommer in, får en fot emellan. Ja. Och sen så tar det, jag vill säga, 2-3 timmar. Det kändes som det. Innan han stoppar målvakten in den. Målvakten var ju ur position. Han hade ju gått ut bredvid målet för att vara med på en bakåtpassning där. Men då kom passningen in istället. Så det tog ett tag innan målvakten kom in i mål. Men det kändes som att Oskar väntade in målvakten så att han skulle få komma in i mål. Jag vet inte. Men så var det ett kyligt avslut. Precis inte stolpen och tillräckligt hårt. Så, att, så det gick in 2-1 där. Två mål från Oskar. Hans första två mål i Superettan och hans första två mål i AFC. Jättekul. Superroligt. Mycket värt. Ja, det gör ju att han är igång liksom. Ja, absolut. Och bara en sån sak kan ju höja självförtroendet något fantastiskt. Det gör det definitivt. Till slut så går ju varenda boll in som man bara tittar på. Ja, nej, men det som du säger, Palomino får göra poäng. Han gjorde mål i matchen innan, gör poäng nu. Oskar gör två mål. Det är kul, vi får igång våra offensiva krafter. Ja. Precis. Men han blir bra nervös där på andra. Både jag och min fru som satt och kollade på matchen, vi sa det att jösses vad många touch det blev. Ja, jo, men så var det. Man blir riktigt, riktigt nervös. Men det gick vägen. Ja. Och sen så lyckas vi också hålla ut resten av matchen, vilket jag tycker är otroligt viktigt. Ja, men det är det. Det var sista 5-10 minuterna som det var lite nervöst.
De hade några fasta situationer på slutet där de fick komma till avslut. Det var ett inlägg från högerkanten där Jesper Modig blir ensam på bortestolpen med en stor jäkla motståndare som är ett huvud högre än Jesper, men han går ändå upp och vinner den duellen. Det är starkt. Och riktigt såg starkt. Man också efter att Nick Wolters gick fram och verkligen tackade. Han fick ju backa liksom för att liksom komma åt den här bollen och nicka undan den, så det var otroligt bra aktion. Ja. Mm. Men vi gör så här att vi tar och tittar på de höjdpunkterna som Discovery Plus har hittat och sen så återkommer vi efter det. Dessutom tillbaka Robin Sundgren och Anton Ekeroth från avstängning. När vi nu är igång, det är AFC som tar avsparken. Lågslagen, det är inte bra, men det går i mål! Edvardsson eller Gustav Brusin. Och det är Rasmus Wendt som tar sig förbi på det där sättet, och Rasmus Wendt vill avlossa skottet. Och där är Nick Wolters. Och när det kommer till skott så är... Hodo. Williams vill ha tillbaka, men han får den inte. Kulum, en mot en. Ja, det är riktigt bra det där, och det är Amer Kadura som gör en räddning. Se upp för... Det var där i mitten. Bollen går mot Hedenqvist. Och Rapp! Och vilken möjlighet för Johan Rapp! Och vi ska först ner till Ryan Williams. Ryan, what do you say about the first half? Yeah, it was a difficult first half. I thought they had a lot of possession. They had a good shape. The centre forward kept dropping down as a 10 to make sort of a double 10 in there, you know, so we were getting overloaded in the middle of the pitch. I think to counteract that, we need to shift over better. You know, when the ball's on one side, we need to press it and really compact the space. So it's definitely something we need to work on in the second half. Having said that, we also had chances, you know. We're away from home, it's not going to be easy. So, you know, next half, if we have more chances, we need to capitalize on them. And, you know, obviously improve on what I just spoke about. And on your own performance, you're back in the lineup for the second game this season. How does the body feel? Yeah, I'm not going to lie. It's been tough. You know, I missed a large part of the season. The other week I trained Thursday, Friday, and then went straight into a game and played Saturday, 60 minutes. And normally you'll recover from that in 2 days. But I was still feeling a little bit leggy come Thursday. But you know, all I can do is just keep grinding, keep working, keep building the fitness up, and you know, get back to my full level. Sounds good. Thanks to Ryan for stopping by. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi komma igång med det här mötet. Det är andra halvleken. Landskrona leder alltså 1-0. En slags variant är på gång. Palomino sticker in den. Kan han få tillbaka? Han avslutar själv! Och där kommer kvitteringen! Är det andra hörn? Hoppsan. Öppet mål. Lindberg. I mål! Oskar Lindberg gör sitt andra mål i den här matchen. Och AFC har vänt på det här nu. Domaren blåser av matchen och AFC Eskilstuna har vunnit på bortaplan. En av de svåraste bortamatcherna i år. Och det är oerhört besviket i Landskrona nu. Och nu ska vi direkt ner till en tvåmålsskytt. Och ja, man får väl säga grattis till segern. Och man undrar lite, hur känns det, Oskar Lindberg? Jo, men det är såklart väldigt skönt att vinna. Speciellt att få bidra med två målar också, mina första, så det känns extra skönt. Men det viktigaste är såklart att vi vinner. Men det är dina två första mål i Superettan-karriären. Det här är ju någonting du kommer kunna ha med dig i hela din karriär. Vad är känslorna inombords? Ja, men det är jätteskönt att jag fått släppa, att jag fått göra mål såklart. Att vi får med oss de tre poängen också. 100%. Och i halvtid, vad pratar ni om där? För det känns lite som att ni kommer ut i andra halvlek som ett nytt lag. Ja, men exakt. Vi låter dem ha mycket boll i första. Lite för mycket boll. De får dirigera lite. Så vi väljer att sätta en lite högre press, och det är ju utdelning. Som sagt.
Du, det känns som att du flyttat runt på fler positioner idag. Vilken är din favoritposition? Det är nia, längst fram. Hur tycker du att det fungerade idag? Fungerar jättebra. Du, vad är det som gör att AFC har hittat formen här? Vi tror på den truppen vi har och har fått en bra känsla nu i omstarten. Alla tror på det och vi kämpar för varandra. Och, än så länge har det gett utdelning. Ni har ju också bytt spelsystem, spelar med fyrbackslinje. Hur tycker du det påverkar? Det har fungerat jättebra än så länge. Vi har en riktigt stabil backlinje som sköter sig galant, så det har funkat jättebra. Om vi tittar på den här matchen, hur nära är AFC en 100% i matchen, du förstår vad jag menar, 100% i prestation? Vi jobbar oss in i det mer och mer, känner jag. Vi blir bättre för varenda vecka som går. Och fortsätter vi tro på det så kan vi bara bli bättre och bättre. Så det är en bra känsla i truppen. Och vad tror du om framtiden här för er del? Det kan gå ut som helst. Vi tror på det och vi fortsätter vi att försöka spela fotboll, så tror vi att vi kommer gå långt. Låter bra. Tack för att du stannade till. Ja, tack själv. Så, det var matchen mot Landskrona. Och som sagt, den första vinsten mot Landskrona borta någonsin, vad jag förstår. Det har jag också hört. Ja. Så det är jättekul. Jättestort. Mm. Och det är som sagt, det är inget dåligt gäng Landskrona, utan det är ett bra lag. Det är ett ganska ungt lag, men de har ju Diawara på topp som är väldigt het och så där. Så det, jag tyckte det var väldigt skönt att det lyckades gå vägen. Annars har inte jag någonting mer på den matchen, utan ska vi gå vidare? Det kan vi väl göra. Då går vi till IK Brage istället. Brage-laget. Vi går bakåt. Vi backar lite grann. Ja. Precis. Alla som är så här fans av vissa filmsorter, så här Hollywood-filmer, när de liksom går fram och tillbaka mellan olika tidsepoker, kommer tycka det här avsnittet är guld. Top notch. Yeah. Men vi går tillbaka i tiden, Mecca, till matchen här hemma på Tunavallen mot Brage. Mm. Och du var på plats. Jag var på plats då också. Ja. Strax innan vi åkte till Gothia Cup. Ja. Nej, men ska man säga om den då? Det var nästan en match med spegelvänd matchbild, höll jag på att säga. Där vi inledde otroligt starkt och hade massor med energi och gjorde första halvlek riktigt, riktigt bra, tycker jag. Och tar ledningen med 2-0 ganska tidigt innan vi släpper till en straff mot oss. Nu går jag igenom matchen väldigt snabbt här. Ja, jag vill köra på. Men sen var det tvärtom. I andra halvlek var det som att Brage kom in med mer energi och vi blev lite försiktiga, fega och sjönk tillbaka och kom inte upp i samma höga press. Ja. Och bjöd in dem lite grann. Min reflektion på den matchen var att vi börjar ju med en helt annan form, kan man ta och säga, än vad vi har haft tidigare under året. Man ser klart och tydligt fyra tydliga linjer i laget. Vi har en backlinje, vi har defensiva mittfältare, vi har offensiva mittfältare och vi har en anfallare. Och man höll ihop den formen väldigt bra, oavsett vart man var på plan, så att säga. Man såg de här fyra tydliga linjerna. Så första halvlek tycker jag var väldigt, väldigt disciplinerad på ett sätt som vi inte har sett AFC tidigare i år. Ja, jag håller med. Och att det här hjälpte oss att komma ur deras press och deras tryck och samtidigt få upp bollen snabbt till ett anfall. Ja. Och det var ju där vi såg också. Då såg vi mål utav Palomino med ett fint skott. En bit utanför straffområdet. Det har man ju längtat efter, att vi ska komma till lite bra avslut utifrån. Ja, precis. Nu ser jag Leffe här också. Han knuffar... Han har fått leverans på frukostvaror. Han knuffar frukostvaror över plan. Och sen på mål två, att man får tag på en boll, man springer fram med fart. Man levererar en boll ut. Det var väl också Palomino? Som passade då? Jag tror att det var en assist på Palomino där också. Ja. Som passar Emmanuel Doa. Och Emmanuel Doa som faktiskt är otroligt kylig i det här läget. Och det måste man säga. Bollen. Väldigt fint kontringsmål. Det var det. Men sen har vi då
det här ständiga gisslet med försvarstabbar och straffar emot oss. Mm. Det har vi haft lite problem med i år, kan man väl säga. det är helt ärligt, det var inget bra försvarsspel där heller. Det var väl Hodo som... Jag tror det var Hodo den här gången. Ja, som var alldeles för sen in i situationen. Det är en solklar straff. Den går inte att diskutera ens. Det är krokben. Ja, men så är det. Det blev till slut ändå så efter det här... just det, jag ska prata om andra halvleken också. Mm. Det som jag tror hände under andra halvleken var att jag tror att man blev lite trötta helt enkelt. Att man inte orkade hålla den här formen. Ja, men det är möjligt. Och sen att man, medvetet eller inte, att man ändå man försvarar en ledning. Man tycker att man kanske kan sjunka lite grann, men vi blir inte bättre av det. Vi är bra när vi håller en hög press och kan hålla motståndarna borta från vårt straffområde, tycker jag. Ja, men precis. Ja. Men otroligt viktigt. Och dessutom så tycker jag att det är skönt att vi, så att säga, tar revansch på förra årets snöpliga förlust mot Brage. Verkligen. Som faktiskt satte lite färg på hela våran höstsäsong. Ja, men det gjorde förra det. Förra året. Ja. Det var nästan där vi tappade chansen att, komma på kvalplats. Ja, faktiskt. Nej, men det är skönt trendbrott också efter liksom att spela 5 matcher i serien utan att göra mål och få göra 2 mål och vinna en match. Det ger lite självförtroende till killarna, det märker man. Och nu är det 4 mål på 2 matcher. Ja. Anfallsglada AFC är tillbaka. Ja, helt plötsligt. Ja, men det är jättekul. Och, ja, jag skulle säga att de matcherna vi gör 2 mål framåt, då kommer vi vara svårslagna, för vi är otroligt starka i försvaret just nu. Ja. Den backlinjen man har ställt upp med, det är egentligen 4 mittbackar de 2 senaste matcherna, men det är 4 rutinerade killar som inte släpper någon förbi sig i onödan, om man säger så. Nej, men så, precis. Ja. Att vi har då erfarenheten i Zeki Friars och Jesper Modig på kanterna. Ja. Och sen så det här lyckade paret av Ali och Mattis i mitten. Verkligen. Som fungerar väldigt bra ihop hela tiden när man spelar egentligen. Ja. Det man tappar lite grann kanske, det är ju alltså de här wingbacks, vad ska man säga? Offensiva räderna. Egenskaperna. Har du Anton Ekeroth så kanske du får mer inlägg från vänsterkanten där uppe. Och samma med Robin Sundgren. Samma med Robin Sundgren. Men man har valt att spela med de här 4 trygga killarna. Ja. Och det är ju, uppenbarligen har det funkat bra de här matcherna. Ja, men precis. Men vi har starka ersättare, ska man säga. Om det har vi ju absolut. När det blir skador, avstängningar eller om man vill göra någon liten förändring. Så. Ja, och det såg vi i matchen mot Landskrona. Att när Ekeroth kom in i matchen, då helt plötsligt så fick vi upp bollen igen. Ja, upp på plan. Ja, för att han är jättebra inhopp. Absolut. Mm. Men du, vi tar och tittar på höjdpunkterna från Brage-matchen också. Det är lika bra att vi bränner av det. Vi kör. Och vi är igång. Det är AFC Eskilstuna alltså. Det kommer mera här. Det kommer ett avslut också som Wolters parerar. Där Tott Wikström testar. Bra vändning. Det här är Palomino. Han laddar för att skjuta. Och där sitter 1-0! Palomino! Och det går snabbt. Det är 3-2 nu. Och det är Palomino som har skottläge igen. Han spelar mot Doa. Som gör 2-0! Titta på aktionen. Här är straff! Titta på aktionen från Emil Tott Wikström. Och Per Melin har blåst sin första straff i årets Superetta. Faktiskt en av dem. Och Kamoers, han som är i sån stor målform, ska ta hand om straffen. Och sätter den också. Han gör sitt 5:e mål på de 6 senaste matcherna och är i fantastisk form. Mm, han har fått en hel del speltid i år. Samir Marouf startat 8 matcher. Bra boll, här är Marouf. Och vilken nedtag nu, han kommer till avslut också. Returen över från Jacobo. Samir Marouf, vilken nedtagning. Han kommer till... Redin. Kamoers. Och Karlberg! Utan för och över.
Vad nära Brage är nu. Två gånger om. Wikström, det är bra tempo nu från Brage. Och inlägget är inte dumt. Camoes nickar! Och returen! Och det är så nära, så nära. Jeltsin Camoes med nicken. Och vill fånga den, men där är matchen slut. Och AFC Eskilstuna får... Så, det var highlightsen från Brage-matchen och då tycker jag att vi drar ett streck över den också. Ja, vi börjar blicka framåt snart. Ja, det är klart vi måste börja blicka framåt. Ni som tittar på YouTube och så vidare kan ju alltid lägga en kommentar om det är någonting ni tycker att vi missade med matcherna. Men, eller framförallt skriva vad ni själva tycker om de här två matcherna. Och är det här början på någonting nytt, så att säga? Spännande. Ja, mycket. Det här är också spännande. Nu får jag köra en riktig radioövergång här. Nu kan vi blicka långt in i framtiden. Kanske 3 år framåt när vi pratar om nästa punkt här. Ja, det kan vi göra. Och snyggt. Imponerad faktiskt. Du blir proffsigare och proffsigare för varje program som går. Det är nästan snart du som kommer att hålla i det här. Och jag som bara det kommer med någon... kan bli så framåt slutet av säsongen. Då är du experten. Ja, nej. Det kommer jag nog aldrig bli. Men hur som helst, du har helt rätt. Vi ska prata Viktor Fors. Och Viktor Fors har ju alltså då förlängt sitt kontrakt med AFC. Och är nu under kontrakt i hela 3 år framåt. Ja. Från och med den 1 januari. Så det är 3,5 år då. 24, 25, 26. Precis. Har han kontrakt nu. Jajamän. Och det här tycker jag är en otroligt rolig nyhet. Framförallt eftersom han är beredd att skriva ett 3-årigt kontrakt med oss, vilket är ett gott betyg för AFC tycker jag. Verkligen, att han trivs här i klubben. Och två också, att man visar Viktor själv liksom att vi tror på dig. Ja. Ja, du har haft en jättedålig skada det här året. Men vi tror på dig, du kommer komma tillbaka, du kommer ha ditt bästa år nästa år istället. Ja. Så jag tycker det här är en fantastiskt rolig nyhet och jag har pratat lite grann med Viktor idag och han är ju väldigt glad över det här. Ja. Han säger ju själv att AFC är den klubben som gav honom chansen när ingen annan riktigt trodde på honom. Nej. Så för honom så var det ju en självklarhet att skriva på för AFC igen. Så jättekul. Verkligen. Vi har en liten intervju med Viktor som jag tycker vi tar och tittar på. Den lyssnar vi på. Ja, står vi här med Viktor Fors. Varför gör vi det? Vi har förlängt. Förlängt kontraktet? Yes. Du blir kvar i AFC ytterligare 3 år till. Stämmer. Jättekul. För både dig och för klubben. Yes. Härligt. Vad var det som avgjorde att du ville stanna kvar här i AFC då? Det var ett ganska självklart val. AFC tog en chans på mig för några år sedan. 2021. Valde att satsa på mig när ingen annan ville det riktigt. Jag har varit här i några år nu. Tyvärr åkte jag på skadan förra året. Men AFC visar fortsatt förtroende så det var inga konstigheter. Inga konstigheter. Det är som du säger, du kom ju hit. Vilken klubb kom du ifrån igen? Haninge. Haninge, så var det. Precis. Du kom ju hit, du fick chansen på högerbacken där och du tog den ju verkligen. Får man ju ta och säga. Och det kändes som att i år skulle bli året som Viktor Fors slog igenom stort i Superettan. Och kanske till och med kunde ta kliv uppåt i seriesystem och så vidare. Eller till och med utomlands, jag vet inte vad du har för ambitioner. Men sen kom den här skadan. Hur kändes det? Vad var det som hände? Det var ju sista dagen på träningslägret. Sista matchen. Det var en situation där det skulle stå ett helt vanligt inlägg som vilken annan match som helst. Trampade fel med benet, kom med för mycket vikt på ena benet och kände direkt att... Det här var illa? Ja. Du kände det direkt, det här är illa? Jag tror jag sa det direkt också. Ja. Nej, fan vad tråkigt. Men sen då, den här säsongen, då, det måste ju ha varit riktigt tufft att stå vid sidan av och titta på. Ja. Framförallt när det gick lite knackigt och sådär.
du flyttade ju hem till Stockholm också för att komma bort en bit ifrån laget också. Hur var det, varför kände du det? Vad var det som... Det var en liten blandning av att jag såklart mådde riktigt dåligt efter skadan. Dels för att jag kände att jag var i otrolig form just då. Och så var det tufft att se grabbarna spela och alla var ute och spela fotboll och jag var fast i gymmet. Så jag hamnade på ett inte så bra ställe mentalt. Pratade med klubben och de förstod direkt att det bästa för mig var att flytta hem. Köra rehab hemma i Stockholm. Och då har du fått den lilla liksom distansen och så vidare. Och då kryper suget tillbaka antar jag. Ja, jo. Precis. Jag kommer ju tillbaka lite då och då och hälsa på. Se till så att de inte bränner ner stället när jag är bort. Men det här suget nu då. Du har skrivit på för 3 år. Och hur står det till med skadan? Liksom? När känner du att du... Skadan går bra. Vi kör på rehab varje dag i Stockholm. Ligger i fas. Har börjat springa. Så nästa steg är väl att fortsätta springa och sen sakta men säkert börja få in lite boll. Ja. Vad är beräknat då? Är det att komma tillbaka till boll i början på försäsongen eller är det redan innan dess? Tanken är att komma tillbaka med boll någonstans runt november månad skulle jag säga. Ja. Försöka komma med laget och träna lite då. Ja. Såklart ingen stress. Speciellt nu när jag har 3 år signat. Men ja, november börjar sakta men säkert komma in i träning lite lätt. De brukar ju säga att det tar mellan 9-12 månader. Ja. Men det varierar också väldigt mycket. Så var väldigt tydlig med att det inte är någon stress utan att jag ska... Komma tillbaka 100% och vara stark i knät igen. Precis. Kul, men då kan vi förvänta oss att se dig här på försäsongen. Absolut. Helt enkelt. Självklart. Ser du fram emot att börja... pumpar kilometrar i januari. Det är svårt att hålla sig borta just nu. Precis. Men idag ska du titta lite grann på träningen och, yes. Och hälsa på nya grabbar som du eventuellt inte har träffat än och så vidare. Mm. Kul! Grattis! Tack. Och grattis till AFC också. Tack. Bra. Ja, det var Victor där. Victor med keps och en helt ny frisyr som man inte ville visa upp i kameran. Nej, det var lite hemligt alltså. Där framkörde keps. Ja, men precis. Så det var svårt att ställa in ljudet. Du vet, ljuset, det brukar bli sån här skugga från skärmen. Ja, så man får titta uppåt, Victor. Man lampas snett underifrån. Precis. Ja. Nej, men han var märkbart glad. Mm. Han var hemma med sin agent idag och skrev på. Det var väldigt roligt. Ja. Men han pratar ju väldigt, väldigt öppet om det här också, hur han har mått under den här skadeperioden och att det har varit tungt och jobbigt för honom. Framförallt att han kände sig så otroligt stark i år. Ja. Nej, men alla pratar ju om hans fysik inför den här säsongen, att han var så otroligt disciplinerad, jobbade stenhårt och byggt upp sig liksom för den här säsongen och så drar man på sig en sån här skitskada, rent ut sagt. Ja, precis. I sista matchen inför. Sista träningsmatchen, ja precis. Han nästan ännu tyngre var med en hel försäsong och kriga i snö och motvind eller på att säga. Och sen dra på sig det här precis när serien ska börja. Ja. Men i och med att han är så stark i sig själv, att han är så disciplinerad och att han verkligen gör jobbet, så tror jag det är ingen som har rehabtränat bättre än vad han har gjort under den här perioden. Så att han kommer tillbaka nästa säsong med... Det är som ett nyförvärv för oss. Ja, verkligen. Ja. Och nu börjar det bli konkurrens på högersidan på riktigt. Verkligen. Jag tycker att Robin Sundgren har gjort det bra. Ja, visst. Det är klart att han är fortfarande väldigt ung. Och det är klart att man då kan ha lite mer toppar och dalar. Det är nog ganska naturligt. Ja, visst. Och Jesper Modig har ju gått in och gjort det bra. Ja. Och en Viktor Fors på det. Det är ju en fantastisk uppsättning. Absolut. Med människor som kan spela på högerbacken. Det blir tufft. Jag kan se högerkanten, för jag kan se Viktor Fors högre upp i banan också på efterkanten. För han har så mycket bra offensiva kvaliteter också. Så. Även Robin Sundgren skulle jag kunna tänka mig att se högre upp i banan också. Mm. Eller på högen av mittbackarna också skulle vara fullt möjligt. Ja. Vi får inte glömma att Matti Sadasson är ju bara här i år på lån. Nej, precis. Så det är en position som vi måste fylla till nästa år också. Mm.
Nej, men absolut. Jättekul med Viktor Fors. Mm. Men det är inte den enda nyheten vi har. Nej. Du har en spanjor i bakfickan också, va? Precis. Jag har en spanjor i bakfickan. Vad har du? Nej, precis. Ska vi ge oss på det här namnet nu då? Ja, men det får du ta som är programledare lite grann då. Jag trodde att det var expertens jobb. Men hur som helst. Sergio. Ja. Den är vi klar på. Sergio Mendguzia. Mendguzia tror jag det. Det tror jag. Godkänt. Ja, och Iglesias. Iglesias kan alla säga. Ja, precis. Ja. Men det var ju lite roligt, José då som är spanjor klubbchef, inte ens han hade sett den här stavningen, så han hade ju svårt att uttala det här. Ja, men precis. Vi konsulterade honom lite grann innan inspelningen här. Mm. Och vi tror att vi har kommit fram till rätt uttal. Men han hade också svårt som sagt. Men han är ju även känd som Mendy. Ja, vi kallar honom för Mendy tycker jag. Ja, jag tror att det är enklare. Ja. Och så vitt som jag förstår det så kommer han ha tröja nummer 70 på sig. Spännande. På egen begäran så att säga. Nian fanns ju ledig, men 70 vill han ha. 70. Nej, men det här tycker jag är en spännande värvning. Mm. Ja, men det är det ju. Det är ju en rutinerad och ganska meriterad spelare. Ja, men precis. Bevisligen gör mycket mål, men när man pratar med folk som har sett honom spela och som har varit med och tagit hit honom så är det inte bara som målskytt, utan han är väldigt duktig på att skapa ytor och göra andra spelare i närheten av honom bra också. Vet du vad? Jag har även hört honom beskrivas som Viktor Götesson på steroider. Det tyckte jag var en rolig beskrivning. Får jag en bild framför mig på någon sån där Duracell-kanin som bara far fram och tillbaka? Jag vet inte. Precis. Och det är kanske där vi behöver där uppe också. En liten onsdag. Men det här är alltså en kille. Han har spelat i Indien här nu i par år. Mm. Han har gjort 18 mål på 28 matcher. Mm. Innan det så har han ju en lång och gedigen karriär i spanska ligan. Mm. Han har haft även lite matcher i polska ligan och lite sånt. Men du har varit i Portugal också, eller? Ja, jag tror att han eventuellt har varit i Portugal. Ja. Men hur som helst, Athletic Bilbao är ju fostrad i. Ja. Och har tydligen haft också U19 landskamper och så vidare med Spanien. Så det är ju ingen dålig spelare här. Nej. Det är en väldigt, väldigt bra spelare. Men som sagt, kanske inte det här... Gary Lineker målgörar-typen som bara spottar in mål. Nej. Men en kille som gör alla runt omkring honom bättre och skapar ytor genom att löpa rätt och dra isär försvarare. Mm. Och det här är ju någonting som kan främja både Marcelo Palomino, Armin Cullum och Mattias Mitko. Också, om han är på plan. Många som kommer... Folk runt omkring kommer få fler chanser att göra mål med den här killen på plan. Han såg ju otroligt vältränad ut, för jag lov att säga. Det är inte någon avdankad kille som har liksom varvat ner i Indien, utan han är fortfarande på topp av sin karriär. Ja, skulle jag säga. Han är ju bara 30 år. Ja. Så att kalla honom avdankad, det skulle ju vara att spotta oss själva i ansiktet och säga att ni är uråldriga. Ja. Men han verkar ha hållit igång. Deras säsong slutade ju någon gång i slutet på maj, tror jag det var. Ja. Så det är ju faktiskt bara några veckor utan matcher för honom. Men han såg otroligt vältränad ut och han kom ju hit första dagen och så har de dubbelpass. Ja. Och han går in och bara kör. Ja, problem. Så det känns lovande. Och vad jag förstår så borde han vara klar till matchen mot Skövde här redan. Ja. Det är lite pappersarbete från Indien som saknas. Mm. Men Det borde de lösa. Ja. Precis. Det här kan nog bli riktigt bra. Mm. En detalj bara, om vi slänger upp bilden här som vi lägger ut. Jag gjorde faktiskt så att jag tror jag tog 5 eller 6 olika bilder på Sergio i olika vinklar. Mm. Du var i bakgrunden på varenda bild. Mm. Har du någon förklaring på det här eller? Linslus eller vad säger man? Nej, jag var uppkommenderad på läktaren och letade efter bortskjutna bollar, tror jag. Så då kan du stå där och fota samtidigt. Så. Eller så, jag vet inte. Ja. Vad har du till ditt försvar, Niklas Lindshusen? Bra, ska bli spännande att se honom framöver här. Det är ett kontrakt som gäller resten av säsongen. Mm.
till att börja med, option att förlänga. Ja. Precis. Ja. Roligt! Mm. Bra, men okej, okay, vi plockar in en anfallare här, men vi måste ju ändå prata om det som faktiskt har hänt de senaste veckorna. Vi har ju börjat göra mål från anfallsposition. Ja. Tre stycken. Från våra nior. Ja. De senaste två matcherna. Skulle jag säga, alltså de här två senaste matcherna, det har hänt någonting. Vi har kommit upp mycket högre i banan, vi har skapat mycket fler målchanser än vad vi har gjort på många, många matcher tidigare. Mm. Så det är superkul. Så att, och nu har vi ju fått en striker också. Ja, och jag tror ändå så att man i det här läget väljer att fortsätta spela. Alltså, nu är det ju bara spekulationer. Ja, ja. Jag vet ju inte, jag har inte det här svart på vitt på något sätt. Men jag tror ändå så att man väljer att spela med ett vinnande lag. Så jag tror inte att Sergio kommer att starta på något sätt på fredag. Utan jag tror att man kör med Oscar på topp. Han gjorde två mål senast. Jag tror också kan man bänka en sån anfallare? Nej, jag tror inte man tar bort Palomino heller som har varit liksom poängspelare nu de sista matcherna. Nej, Nej det tror jag inte man gör. Nej, utan det är nog upp till dem att förlora sin plats för att vi ska... Ja, men så är det väl lite grann. Eller om man vill ha en ny kraft på slutet att man ger honom chansen på... Bara för att få in pigga ben. Men det här är ju bara som sagt, det här är ju rena spekulationer. Vi vet ju inte vad som finns i huvudet på Robert och resten av tränarstaben. Nej. Det är vad vi tror. Alltså jag hade ju själv inte kunnat bänka en anfallare som har gjort två mål. Nej, inte jag heller. Man blir ju flyförbannad när man spelar FIFA själv och så gör man fyra mål som man bänkade nästa match. Man fattar ju ingenting. Nej, det fattar man inte. Nej. Jag är trött idag för jag råkar spela FIFA till klockan tre eller någonting i natt. Ja, helt obegripligt om ni frågar mig. Ja. Så är det. Du stod ju riktigt, riktigt, riktigt bra till på ett av Oscars mål och filmade lite grann. Så vi kan väl ta och klippa in det här. Kika på det. Vi kan inte bara kika på det, komma på. Utan det är ju, du har ju filmat det stående. Ja. Så vi kommer ju synas i bild samtidigt. Ja, du kommer lägga in dig emellan på något sätt. Precis. Men det är ju den här hörnsituationen som blev i andra halvlek. Och den här korta varianten. Ja. Där Marcelo får bollen, matar in den till Oscar. Som du säger, helt plötsligt bara är helt fri och kan placera in bollen. Det är han, som jag sa, han såg nästan förvånad ut när han vände upp och sen såg han bara att det var två meter till närmaste försvarare. Så jag tror han kanske curlade in det mellan benen på backen också, så målvakten lite skymd. Så, ja, väldigt snyggt taget. Men fantastiskt bra film. Alltså, och jag vill faktiskt poängtera det här, att jag blev imponerad när jag såg den där filmen. Jag har en annan karriär på gång också kanske. Ja, jag vet inte om jag skulle vilja säga det. För var att jag kameraman i början på Studio Orange? Då fick jag stå på andra sidan kameran bakom. Ja. Tyckte på start och stopp, det var inte så svårt. Precis. Men jag vill också minnas att du har filmat golfturneringar och bara fått 30-40 stillbilder istället för film. Just det, då körde jag mycket stillbilder istället och för filma film. Filma trätoppar och allt möjligt. Det var så du tänkte. Så jag vet inte... Jag är otroligt imponerad över den här filmen som du lyckades få till. För det är ju perfekt vinkel. Det är ju en jättekul film. Liksom. Ja. Jag hade tur som stod där nere vid den hörnflaggen just då. Ja. Det bara blev så. Men det måste vara ganska kraftigt inzoomat med telefonen också. Ja, det var det också. Ja. Det var på och ändå så hinna max, med. Liksom. Ja. Imponerad. Mm. Kul. Bra. Då har vi faktiskt bara att göra så att vi tar en klipp och klunk. Ja. Så, då är vi tillbaka efter en liten luftstrupefuktare. Ja, precis. Kan man kalla det. Ja, precis. Och jag tänkte att vi kunde prata igenom hela den förra omgången lite grann och se resultaten från de övriga matcherna. Mm. För det är ju en hel del som hände i den här omgången. Ja, men det var det. Nu blir det ju ganska stor skillnad jämfört med förra avsnittet eftersom det har varit två matcher sedan dess, tabellmässigt och så vidare. Men det mesta hände ju faktiskt i den här omgången, måste jag ta och säga. Och omgången inleddes ju med våran match där, 2-1 borta mot Landskrona. Mm. Men sen hade vi en match då uppe i Sundsvall mellan GIF och Örebro. 2-2. Ja. Ganska bra resultat för oss skulle jag vilja säga. Absolut, jättebra resultat. Den här matchen ledde ju GIF Sundsvall ett par gånger tror jag. Nej, Örebro tror jag gjorde första. Men hur som helst, ganska sent in på matchen så ledde ju GIF Sundsvall. Och då tänkte man, men det är inte så tokigt det här heller. För att Örebro har ju haft lite problem senaste tiden.
Det har de, och de har väl sålt två av sina bästa spelare nu också i... Milleskog och Dahl. Ja, precis. Två duktiga spelare som har haft en bra säsong som faktiskt försvinner. Man börjar ju undra om det är så att Örebro gör plats i budgeten för att försöka värva sig ur den här läget. Att man kanske vill plocka in någon på någon annan position som de har. Ja, men det är möjligt. Det är omöjligt att veta hur man resonerar, men... De har väl inte jättegott ställt ekonomiskt heller, Örebro, vad jag har hört. Nej, vilket är lite konstigt med tanke på om man ser vad de omsätter jämfört med AFC. Men de har en större organisation, de har säkert mycket högre löner än vad vi har till sina spelare, och ändå så lyckas man inte så mycket bättre sportsligt än vad vi är. Men det här är ju två tunga namn som försvinner från Superettan, med Skog och Dahl, som båda går till Djurgården faktiskt. Mm. De som verkar suga upp hela talangfältet från Superettan just nu. Ja. Men hur mycket kommer Örebro sakna de här två herrarna? Jag tror det kommer märkas, absolut, om man inte hittar några bra ersättare till dem. Det kommer vara tufft. Och resultaten har ju varit ganska skrala, och det här är ju inte första året, det här är år två. Jag tror att vi har tjatat om det här de senaste avsnitten, men det är två år som Örebro har varit i Superettan ganska dåliga, långt ner. Och nu ligger man ju på negativt kvalplats och återigen då 1-1 mot Sundsvall, som inte heller har varit gott slag. Nej. Lite oroväckande om man är Örebrobor. Jag skulle vara orolig om jag var örebroare. Definitivt. Ja. Så är det. Vi går raskt vidare. Och så hade vi matcher i lördags. Och då hade vi våra nästa motståndare, Skövde, som mötte Örgryte. Bra resultat av Skövde. 2-0-seger hemma mot Örgryte. Jag tyckte också att det kändes ganska befogat, så att säga. Jag såg matchen och jag tyckte att Skövde spelade bra fotboll. Ja. Mycket mer disciplinerat den här matchen jämfört med hur det kanske har sett ut tidigare. Ja. Nej, de är svårspelade, Skövde. Även om de ligger där de gör i tabellen, så är det aldrig lätt att möta dem. Det är ju lite grann så att om man tittar på de här resultaten som har varit för Skövde under hela säsongen, så det är ju inte stora förluster de har haft, utan det är ju mål här, ett mål där och så vidare. De har spelat ganska jämnt egentligen med alla lag, men har förlorat ändå, så att säga. Kan det här vara lite grann av en vändning för Skövde? Kan vi se ett Skövde som är på väg uppåt igen? Kanske, jag hoppas inte det, med tanke på att vi har dem nästa omgång. Jag vill att vi fortsätter våran trend, naturligtvis. Och vi har väl aldrig vunnit mot Skövde. Nej, heller. Vi har i och för sig bara spelat mot dem tre gånger. Ja, så men det är tre gånger för mycket utan att vinna, höll jag på att säga. Så nu är det verkligen dags. Nu får vi hoppas att tränarteamet har hittat något recept där vi liksom kan dyrka upp deras försvar och göra mål. Men alltså, det här är ju en match som jag tror att det är många i Eskilstuna tycker att det här borde vi vinna. Och jag vill ändå så höja varningens finger för Skövde, för det är ett bra lag. Och det är ett lag som är ganska lågt i försvar och som spelar väldigt disciplinerat. Ja. Och vi vet av erfarenhet att AFC har lite svårt historiskt sett haft lite svårt med det. Ja, men de jobbar väldigt hårt tillsammans liksom. Det är ingen som inte ger allt, om man säger så. Nej. Hårt arbetande lag som jobbar efter sina resurser. Så att... Och nu börjar de här långa kasten sitta lite grann också. Mm. Igen. Yes. Så det är ett vapen som de har. Ja, det är det ju. Men vi måste också prata om deras motståndare lite grann i det här fallet. Örgryte och ytterligare ett ölag som har problem. Väldigt svårt just nu. Ja. Nej, de har väl inte varit riktigt bra på hela säsongen, tycker jag. De har bland annat gett en hel del, men inte imponerat på mig i alla fall. Nej. Och det här är ju ett lag som, precis som Örebro, hade en väldigt tuff förra säsong också. Mm. Där man innan sommaruppehållet, jag tror det dröjde 10 matcher innan man ens tog en vinst eller någonting sånt. Ja, ja. Sen så blev de ju efter sommaruppehållet det mest formstarka laget i hela Superettan. Ja. Och på den vägen lyckades ta sig upp till mitten av tabellen. Ja, visst. Men nu har det gått ett par matcher in på höstsäsongen, så att säga. Och de har ju inte imponerat nu heller. Och de lyckas inte konservera den formen över vinteruppehållet, om man säger så. Utan jag trodde att de skulle komma ganska högt upp i tabellen med tanke på hur bra höst de gjorde förra året. Ja. Men det har det trodde jag också. Vi hade dem ganska högt upp i vår tippning. Men det ser ut att vara ett lag i lite kris. Ja, faktiskt.
Och vad händer då om utsikten går upp, IFK Göteborg går ner och Örgryte ramlar ur? Alltså det är ju upp och ner i Göteborg just nu. Upp och ner i Göteborgsfotbollen då kan man säga. Ja, verkligen. Gais kan gå upp också fortfarande. Ja, precis. Ja. Precis. Ja. Vi går vidare. Gävle-Östersund. Mm. Här ville jag nästan att Gävle skulle förlora, men det gjorde de inte. Utan nej. De lyckades snåta sig en poäng. Kryssa dem också. Ja, 2-2. Ja, och det är väl, ja, helt okej resultat skulle jag säga. Ja, även om jag kanske vi hade närmare att komma ifatt Gävle liksom. Det är klart vi hade det. Ja. Men jag tror att i slutändan kanske positiv så kanske båda de här lagen kommer vara med och kriga strax över nedflyttningskvalet. Ja. Och då har vi chans att kan vi ta båda dem då? Kan vi kliva förbi båda? Kan vi kliva förbi båda så att säga. Precis. Det alltså, så är inte fotboll lustigt. Alltså, för ett par veckor sedan så var jag livrädd för att åka ut. Det känns inte så nu alltså överhuvudtaget. Vad mycket två veckor kan göra. Ja. Tyvärr så är det väl likadant åt andra hållet också. Så om två veckor så kanske vi sitter här och beklagar oss igen. Ja, så kan det vara. Vi får hoppas att det inte är så. Nej. Ta i trä. Ja. Vi hade Utsikten mot Jönköping. Mm. Utsikten tuffar på. 2-1. Ja. Nu hade de i och för sig förlorat matchen innan mot Västerås. Ja, som faktiskt. Också är där uppe. Så, ja. Så det har ju tajtat till sig lite grann. Ja, men det har det. Men ja, starkt av Utsikten ändå. Studsa tillbaka på vinnarspåret. Och Jönköping är inte ett dåligt gäng, så det är, det är en bra skalp. Ja, ja, visst är det det. Ja. Ja. Vi har även Brage mot Öster. Mm. Öster hittar tillbaka till en vinst. Ja, men det gjorde de. Borta mot Brage, det är också det är starkt gjort. Så nu har Brage 2 förluster på rad. Ja. 2 stycken 2-1 förluster, det kan inte de vara nöjda med. Nej. De har höga ambitioner än så. Ja. Absolut. Brage lager i många som köper fortfarande. Som inte tappar taget. Just det. Fast, ja. Fast det har de gjort här. Nu har de tappat lite grann här, men de kanske kommer igen då. Men ja, precis. Den här vinsten satt ganska långt inne däremot tycker jag. Alltså jag tittade på den här matchen också. Jag är fortfarande inte imponerad av Öster. Det här är inte det Öster som jag trodde vi skulle se i år. Nej. Nej, de har en bit kvar om de ska liksom vara med och vara i topplagen. Ja. Det har de. Precis. Sen ytterligare en match som jag faktiskt tittade hela på. Och det är igår då vid inspelningstillfället. Måndags. Ja. Så är det Helsingborg mot Trelleborg. Skånederby. Mm. Verkligen Skånederby. Det är ja, starkt av Trelleborg får man säga. Vi tror ju hela tiden att Helsingborg ska lyfta i tabellen, men det har inte hänt än då. Ja, de har ju definitivt jobbat hårt med det som har gått snett tidigare under säsongen. Mm. Men återigen, det finns perioder, precis som med AFCs första halvlek, så finns det perioder där man inte får ihop spelet. Nej, precis. Trots Stuart Baxters arbete. Ja, ja. Ja, det är ett litet mysterium fortfarande. Ja. I det här fallet så hade det nog kanske varit bättre, tror jag, om det hade blivit en Helsingborg-vinst. Mm. Men jag köper också en Trelleborg-vinst. Ja. Jag gör det för att ja, då gick vi om Helsingborg också. Det, var ju kul. Ja, alltid roligt. Det är det. Precis. Sen har vi den sista matchen i omgången och det var ju då Gais mot Västerås. Ja. Och Västerås tuffar på. Starka Västerås, skulle jag säga. Gais borta är väl en av årets svåraste matcher, skulle jag säga. För vilket lag som helst. Och de vinner med klara 2-0 får man väl säga. Ja. Även om inte jag har sett matchen, men vad jag har hört så... Ja, jag har inte hunnit se matchen Västerås ännu. Jag tittade på Helsingborg som sagt och prioriterade den matchen. Men Västerås ser ju onekligen starka ut. Verkligen. Kan det hålla hela vägen? Det kan det absolut göra. Ja. Vi får se. Det skulle vara kul för Västerås, men det skulle vara tråkigt. Lite tråkigt för Superettan tycker jag om det är så. Men det framförallt för oss. Ja. Det är ju ett Mälarderby. Ja, men så är det ju. En match nära hemma, så att säga. Ja. Alltså, det var tråkigt, absolut. Men det var det om den omgången. Nu tycker jag att vi gör så här. Nu klipper vi lite igen. Har du bytt om, Peter? Ja, har du bytt om? Men, alltså, vilka tjusiga färger. Jag undrar hur det här blir med den här bakgrunden. Det kan skära sig rejält kanske, vi får se. Vi kan ju bara se huvuden som flyter. nu är det så här att vi har ju match mot Skövde AIK på fredag kväll. Mm.
Och det här är ju en gratismatch. Ja, för våra partners och sponsorer bjuder på entrén kan man säga. Precis, vi kan lägga upp en liten lista på vilka partners som är med i det här och bjuder på entrén också. Ja. Så att det är med i bild. Mm. Men anledningen till att vi har de här tröjorna på oss nu då, vad är det? Det är det att vi hade en match förra året när de här företagen som syns på bröstet bjöd på orangea tröjor till de 500 första tror jag som kom på matchen. Det blev en liten överproduktion på den där så vi fick ett par hundra tröjor till utav de här orangea. Och de tänkte vi dela ut nu på fredag helt enkelt. Så att grindarna öppnar 18.00, matchen börjar 19.00. Men vi har inte räknat tröjorna exakt, men det är en bit över 100 tröjor tror vi som finns kvar. I lite blandade storlekar. Det här är två stycken large. Ja. De kan ni absolut få, jag lovar. Vi luktar inte illa. Och det, vi ska säga, det är inga barnstorlekar. Det är från small upp till extra large tror jag, utan de som finns kvar. Precis, men de small kan faktiskt barn ha. Ja, absolut. Så det funkar bra. Men vi vet som sagt inte hur många tröjor det är i varje storlek. Men vi delar ut dem så länge som lagret räcker helt enkelt. Mm. Så gratis match, gratis tisha. Ja. Det är värt att komma hit klockan 6 för. Ja, verkligen. Absolut. Ja. Så jag hoppas att vi får se väldigt många på den här matchen nu på fredag. Det är ju bra tid också, 7 på en fredagkväll. Ja, det är perfekt. En bra start på helgen. Ja. Förhoppningsvis. Mm. Eller en väldigt sur start på helgen. Nej, det blir en bra start på helgen. Ja, vi finns håller, inget annat. Vi håller tummarna för det. Bra, vi klickar med fingrarna här igen. Magi. Ja. Jo, nej, men jag vet inte hur det där skulle se ut med den här orange bakgrunden. Så vi kör på i svart idag. Mm. Jo, vi ska titta på nästkommande omgång för att se hur det kan bli. Ja. Men före vi gör det så tycker jag att vi tar och tittar på tabellen. För det hände ju en hel del som sagt i den här förra omgången. Ja, det gjorde det. Mycket resultat som jag tycker faktiskt gick vägen för våran del. Ja. Inte men, bara vinsten. Utan som du sa, vi vann ju matchen innan också men då hände det inte speciellt mycket i tabellen. Men i och med segern senast nu då så tar vi några steg upp. Vi är på 11:e plats idag va? Jajamän. Så vi är över den här negativa kvalplatsen nu. Alltså det är psykologiskt viktigt ändå att vara. Även om det är en poäng som skiljer mellan att ligga på negativt kval. Så är det ju den här psykologiska lilla gränsen att nu är vi inte där längre. Verkligen. Och det här har ju gått väldigt fort som sagt. Två matcher så har vi tagit ikapp ganska mycket. Och nu har vi faktiskt bara 3 poäng upp till en 6:e plats. Det är ju rätt anmärkningsvärt. Det är det faktiskt. Så att, nu är det lite mål där också. Så jag tror att vi måste göra en sådär 10-0 mot Skövde ifall vi ska ta en 6:e plats. Men ändå. Så har vi ju slagläge över de närmsta matcherna. Det har vi. Absolut. Och jag tror att som lag så AFC, då ska, nu, alltså det är, nu ska vi strunta i att blicka mot den här att klara kvalet. Mm. Eller klara liksom en kvalplats. Eller klara att undvika en kvalplats. Mm. Nu är det ju tredje platsen som gäller tycker jag. Vi går för den. Ja. Men är det inte så? Jo. Det hade du inte stått och sagt det här för 3 veckor sedan. Det är som du säger. Det händer mycket med 2 segrar i den här serien. Ja men det gör ju det. Och skulle man kunna... Och som sagt, Skövde är en väldigt svår match. Men låt oss ändå så drömma att vi tar en vinst i den här matchen. Mm. Och helt plötsligt stå på 20 poäng. Ja. För nu är det ju nämligen så att halva säsongen har ju gått och vi står på 17 poäng, vilket gör att om man dubblerar det här till höstsäsongen, då kommer vi landa på någonstans runt 34 poäng. Precis. Och det här är ju en summa som vi trodde skulle räcka i år för att slippa kval. Ja, visst. Nu är det långt kvar dit, men jag både tror och hoppas på matcher att vi kommer ha bra mycket mer än 34 poäng när vi summerar serien. Ja. Som vi har sett ut de senaste matcherna. Vi har ju 2 hemmamatcher här nu som kommer upp. Det är ju som sagt Skövde nu på fredag. Och sen så veckan efter så har vi Öster på besök här. Ett Öster som inte har imponerat på mig i alla fall de senaste omgångarna. Nej. Nu tog de med en vinst senast. Även om de vann senast så ja. Men det är ju 2 matcher som på papper faktiskt är möjliga att vinna. Även om det inte är lätta matcher. Så är det. Absolut. Det skulle kunna se otroligt roligt ut framöver. Mm. Eller otroligt tråkigt. Alltså vi ligger ju precis i den här vägskålen. Ja. Men vi tittar framåt och vi tittar uppåt i tabellen så har vi fortfarande utsikten. Nu är det bara 2 poäng ner till Västerås. Ja.
Det är jämnt. Och därifrån ner till Öster, ja, så är det faktiskt hela 7 poäng. Ja, precis. Så Öster som ligger på den här kvalplatsen uppåt idag har ju faktiskt bara 9 poäng mer än oss. Ja. Ja. Intressant. Fullt görbart. Ja, ja, det sen har vi då Gais och Jönköping, Östersund fortfarande, IK Brage fortfarande där uppe, Trelleborg är där uppe nu, Gävle, Landskrona och sen AFC då. Mm. Och tittar man nedanför oss så börjar det tajta ihop sig där också. Skövde är ju faktiskt bara 4 poäng från att ta platser så att säga. Precis. Sen har vi då Örgryte, Örebro, Helsingborg och GIF Sundsvall. Så det är ju det är en väldigt tajt serie. Verkligen. Så varenda vinst vi kan få, det måste vi ta. Ja. Ska vi göra? Får inte slarva bort det här. Nej, det ska jag absolut inte göra. Och med det sagt, ska vi kika på nästa omgång då? Mm. Då är det så att det är faktiskt vi som inleder omgången igen. Okej. Mot Skövde hemma. Fredag kväll, det är bara vi som spelar fredagsmatch. Ja. Ja. Och den matchen har vi väl redan pratat en del om, va? Det tycker jag. Vad som krävs. Någonting som vi inte har sagt däremot är att Skövde har faktiskt 3 spelare avstängda. Okej. I den här matchen. Ja, det är intressant. Det är en liten positiv nyhet, tycker jag absolut. Ja. Men sen på lördag då har vi Östersund mot GIF Sundsvall. Och här får vi väl fortsätta hoppas på att Östersund tar lite poäng då. Det kan vi väl göra. Och det är absolut. Inte alls omöjligt. Nej, det tror jag inte. Östersund är starka på hemmaplan. De har ett väldigt starkt hemmafölje. Men det har de. Det har de. Ja. GIF Sundsvall, som sagt, var lite skakiga. Ja, inte alls sett sådär jättevassa ut på slutet. Nej, det tror jag Östersund kommer vinna. Östersund vinst. Mm. Sen så tror jag att Brage studsar tillbaka här i nästa match. För de möter dem Örgryte borta, va? Mm, ja. Precis. Ja, det är väl en stor chans. Alltså Brage, jag tycker de är ett bra lag, stabilt lag. Så att de kan mycket väl vinna borta mot Örgryte. Det är ju, precis som du säger, det är ett stabilt lag. Ett stabilt superettanlag som borde ligga någonstans i mitten av tabellen. Jag tror att Alexander har väl till och med tippat om etta. Tipping, ja, tror jag, kanske han gjorde det. Ja. Mm. Ja, nej, men jag, över halvan kommer de definitivt att hamna på. Det är jag rätt säker på. Det tror jag också. Mm. Det tror jag också. Sen har vi då Öster hemma mot Jönköping Södra. Det blir nog en tuff match. Sevärd match, tror jag. Ja, det tror jag också. Absolut. Svårtippad. Ja. Svårtippad. Kanske blir ett kryss där då. Men vilken av de här matcherna på lördag tror du att du kommer vilja kolla på? Svårt. Jag tror att är det bara dem? Ja. Jag tror att det blir Örgryte faktiskt. Ja, det blir nog det faktiskt. Det bara för att ligger närmast oss där om man säger så. Ja. Precis. Precis. Sen går det till Sundsvall, men det kanske inte var samtidigt. Nej, den är 13 och de andra är 15, så man kan se den också. Jajamän. Ja. Och det lär man väl göra, men det blir mycket fotboll i veckan. Mm. Det blir alltid så. Det kan det bli. Söndag så har vi Trelleborg mot Landskrona. Ytterligare ett Skånederby. Det verkar ju Trelleborg vara bra på. Ja. I och med att de slog Helsingborg där senast. Så det är fullt möjligt att de tar en till. Och det är hemmaplan mot Landskrona också. Ja, kan mycket väl bli en Trelleborgsvinst. Ja. Mm. Så är det Västerås mot Gävle. Mm. Där borde väl Gävle tappa lite poäng, va? Det tycker jag. Det borde vara en ganska enkel match för Västerås. Och om det sker och vi lyckas slå Skövde, om vi nu gör det, som sagt, jag vill inte jinxa det här på något sätt, för det är en jättetuff match. Men då tror jag att vi kliver om Gävle. Ja, det vore trevligt. Mm. Mm. Utsikten Helsingborg. Mm. Vinner med Utsikten? Hemma. Ja. Starkt hemmastöd. Ja, men det har de inte. De är starka på hemmaplan. De är starka på bortaplan också. De är starka överallt. Ja. Nej, det tror jag blir en tämligen enkel match för Utsikten. Och det är också, då återigen tappar Helsingborg poäng där, så är det också någonting som hjälper oss enormt mycket. Visst, och ju längre vi kan ha Helsingborg bakom oss, ju bättre är det ju. Ja, ja, helst hela vägen ut. Ja, precis. Sen har vi måndagsmatcher också då, och då är Örebro mot Gais. Ser vi att Örebro kan studsa tillbaka här, eller är det här mumsbit för Gais? Mumsbit kanske jag tar i, men jag tror att Gais är det starkare i laget. Ja. Sen Örebro hemma, de har ju mycket publikstöd. Och
Sen så tror jag också att de har lag nu som vill visa att vi är starka även utan Mille Skog och Dahl. Ja, men så är det ju säkert. Här, nu är det min chans. Mm. Nu ska jag ta en plats. Ja, så kan det också vara. Eller så är det alldeles säkert. Ja. Ja, den är svårtippad. Jag tror ändå lite fördel Geis på den. Ja. Mm. Då så. Det var det om nästa omgång. Mm. Så med våra tips så kommer AFC klättra ytterligare 4 platser, tror jag. 3 åtminstone. Det var det jag hade på listan. Så ja, det enda vi har kvar att prata om, det är din förra vecka faktiskt. För du var ju nere i Göteborg och på tittade Gotia på Gotia Cup här. Ja, precis. Ja. Och det är ju ter sig ganska naturligt med tanke på att din grabb var med och spelade då. Ja, precis. I B16-laget. Ja, som är pojkar 16. Ja. Lite mer internationellt. Boys. Boys 16. Precis. Ja. Och det är ganska naturligt. Hann du se många matcher från de andra lagen också? Eller krockar det mycket? Krockar ganska mycket. Det gör det alltid på de här Gotia Cup-veckorna. Och det är långt mellan planerna våra. Pojkar 17 spelar ju på Torslandavallen. Det är liksom en timmes resväg från där ni var. Där vi var ofta. Ja. Mm. Så att, ja, men man har sett mycket fotboll kan man väl säga. Ja. Och man hinner med och även ser vi så både Skogstorp och lite United-matcher. Och IFK Eskilstuna såg vi ett par gånger. Både pojkar 16 och pojkar 17. Mm. Ja, det är kul. Alltid rolig vecka ska jag säga. Och det känns som att AFC hade väl kanske den bästa veckan av Eskilstuna-lagen egentligen. Eller likvärdig vecka som alltså IFK Eskilstuna kom Eskilstuna också. Hade 2 lag som gick långt i avslutspelet. Jag tror både pojkar 16 och 17 gick till åttondel eller någonting i avslutspelet. Så lika som ja, precis som AFC. Som AFC B17. Ja. För ditt gäng här nu, B16, de hade lite tuffare i gruppspelet. Tufft gruppspel, ett spanskt lag i gruppen som vann hela den kategorin pojkar 16. Som var fantastiska. De spelade matchen mot Barcelona och Real Madrid hemma, fast även om det var ett namn man aldrig hade hört talas om. Men det var en etablerad akademi i Spanien. Ja. Otroligt kul att se. De rullade ut våra killar. 5-0 tror jag. 5-0, ja. Mm. Och det var bara att lyfta på hatten och säga grattis. Liksom. Det var. Ja. Men det innebär ju ändå så då, ja, men B-slutspel då givetvis. Ja, precis. Och där gick det ju bra. Det blev många matcher till slut och det är det man strävar. Det är man vill ha i Gotia Cup. Ja. Har man extrem otur så börjar slutspelet på onsdag kväll och så förlorar man den matchen så är man ute liksom. Så har man torsdag, fredag, lördag kvar i Göteborg utan att spela en match. Mm. Men nu så, ja, men B-slutspel och då började med 32-delsfinal och sen vann man den och så blev det 16-delsfinal och sen blev det 8-delsfinal och sen förlorar man i kvartsfinalen mot ett engelskt lag som vann hela B-slutspelet sen då. Så. Och lite oturligt också för att enligt rapporter och du som var där själv så är det ju så att AFC var ju det bättre laget. Första halvlek definitivt kunde ha ledit med både 2-3 mål. Engelsmännen hade en målchans och gjorde mål på den. Och sen pressade vi hela första halvlek utan att lyckas få in bollen. Ja. Men det är mycket tillfälligheter. Det är ganska korta matcher, 2x25 minuter. Och när man... Hamnar man efter så har man lite tid på sig. Att... Ja, men så är det. Och sen är det sliter. Det sliter mycket. Det var åttonde eller nionde matchen den här. Om man hade 17 friska spelare i första matchen så hade vi 12, kanske 13 som var spelbara. Det blir skador och slitningar och sådär. Så ja. Det sliter mycket på de som är kvar på plan. Mm. Har du bra koll på hur det gick för de andra lagen då? Om vi ska ta dem. Vi hade ju som sagt B17. De gick till A-slutspel och kom hela vägen till åttondelsfinal. Ja. Det var ju samma sak där. De hade ju också 64-dels. Ja, precis. Det var många matcher innan. Det var väldigt många matcher som de spelade. Mm. Pojkar 16 då, B-slutspel och kvartsfinal. Pojkar 15 gick också till B-slutspel. Åkte ut ganska tidigt. Man vann en eller två matcher i B-slutspel och sen åkte man ut. Och sen hade vi våra pojkar 13 som hade anmält 2 lag. Just det. Och båda gick till A-slutspel, vilket är otroligt starkt bara det. Ja. Men det tog slut ganska snabbt för dem också. Jag har för mig att de... Ja, det var ett av lagen som gick lite längre som till slut åkte ut mot ett indiskt lag. Just det. Men som också tror jag gick hela vägen sen. Jag är lite osäker på det, men jag tror att de vann det sen. Ja. Men på det stora hela tycker jag att det är en bra Gotia Cup. Man har ju kanske lite större förväntningar på gängen nu efter att vi vann Gotia Cup förra året. Men, det kan man inte förvänta sig att göra varje år. Nej, utan... man får komma ihåg att vi är en ganska ung akademi jämfört med många andra av de lagen som är där. Ja.
Det är alltså, vi pratar om 1800 fotbollslag från 80 olika nationer. Du har ingen aning om vad det är för kvalitet på de som kommer från Sydamerika eller USA eller Asien eller ja. Afrika. Många är ju extremt duktiga akademier som har funnits i många, många, många år. Som har en tradition av att liksom samla ihop de bästa lagen och åka till Gothia Cup. Så att det är ofta riktigt tufft motstånd. Ja, men precis. Mm. Så på det stora hela kan man väl säga ett lyckat Gothia Cup för AFC? Ja, men det tycker jag. Absolut. Ja. Och framförallt många roliga matcher och upplevelser för killarna som är där. Och precis. Föräldrarna. Vi hoppas, vi är inte riktigt säkra, men vi hoppas att vi kan få hit Gothia Cup-lagen till matchen på fredag och kanske få ut dem på plan i halvtid eller någonting sånt. Det vore jättekul. Vi kan inte lova det ännu, men vi jobbar på det. Vi hoppas på en Gothia Cup-klack som stöttar A-laget. Det vore väldigt häftigt. Ja. Och på den övergången så kan vi väl säga till er då att vi hoppas att det dyker upp så många som möjligt här nu på den här matchen på fredag eftersom det är gratis inträde. Ni har tröjor att hämta och hela den här biten. Och, köp gärna en hamburgare i kiosken eller en korv eller en påse godis eller någonting. Och heja fram laget här nu, för nu behöver vi stöd i ryggen. Verkligen. För att känna att, att det är möjligt att slå Skövde här nu. Så ta en tredje raka, det skulle vara otroligt viktigt. Det vore ju fantastiskt kul. Ja. And on that note, som de säger på engelska program istället, så tycker jag att vi säger hej då. Det gör vi. Och tackar för oss. Ja, tack för idag.